Nu spelar jag in. Welcome to BBG. Vi är typ tre personer här. BIG, vad vill ni göra? Men Emma! Va? Men fan vad jag miss. Vi kommer ju från en liten avgörande skolor. Kan jag också få rolling, skicka in. Nej, det är sant. Skulle du filma? Alltså min kvinna. Hej och välkommen till Samsnopp. Skoja. Nu ser vi på Talang 2009. Hörs det även fast man zoomar? Det här var speciellt. Ja, vi har en egen här. Och nu ska de cheerleada. Norge är till och med, hej då. Man. Film. En film! Jon. Tja. Och Lisa, vad har du då? Gangster-Lisa. Oh, gangster-Asil. Lisa.blog.se. Har du någon Jon? Nej. Jon kan bli Jon på dag.se. Fast du får inte läsa den varje dag. Jon kan ha krulltatt. Bara på lördagar. Krulltatt. Nu gör jag en videoblogg. Ja, Emma är lite lite ladvan. Får jag vara med i den? Orka inte med mig. Har du bra? Orka inte med mig. Oh, kolla ditt hår. Jag måste bara göra en grej sam. Zoomar in. Nej. Jo, säkert gör du. Lisa har käft och skriker rakt i mitt högra öra. Hon zoomar in sam. Oj, vad hemskt. Hallå, på dina tänder. Lisa, du pratar i mitt öra. Du pratar. Men vad är det här? Som är på Lisa. Mitt andra. Det är en sam. Så är det kul sam. Nej. Vi har städat nyss. Ja, du har ju städat mitt. Ja, jag städade faktiskt biljardbordet och där i sofforna. Lisa, du har väl inte städat något heller, förutom köket? Ja, förutom köket och kiosken. Och så var det nyss halva priset på allt i kiosken. Bordet där borta. Men kan du inte ens vara med på en videoblogg? Jo, men inte någon. Lisa lät göra Lisa-poster. Nu måste jag gå och filma på dem som är där, för det är någon film. I have to film it. You know. Nej, då blockar vi det. Nej, jag orkar inte filma på dem. Jag måste bara filma på det här. Det sitter väl inga här. Titta, Lisa. Rainbow Emser. Alltså, gud, vilken tunt. Det hette våran robot, Emma. Va? Ja, jag ska nu försöker Lisa att förklara att jag ska filma på våra nya outfit här nere. Eller visst var det? Ja, här har vi gjort lite fint så här. Ingen bryr sig, okej, nu går vi. Alltså nu vill jag gå hem. Lisa, du är en jävla töntfitta som inte har något liv. Ja. Du är satt sen din mamma vore svalt. Och jag har gratis sms, när ska jag vara? Sam. Alla vill ha Sams nummer så de kan smsa han i natt. Nej. När han ligger och runkar med sin stora snopp. Sam stänger ju av sin mobil och har sovit. Ja, jag gör det. Alltså Sam, ursäkta. Lyssna då Sam. Om man ringer dig. Är det någon idé att du har någon mobil? Du svarar aldrig i telefonen. Släng bort din mobil. Jag ringer väl dig hela tiden. Sam, om man ringer dig klockan 9 så är din mobil avstängd. Ja, för då ligger Sam och sover. Ja. Det är mycket natten för Sam. Nej. Men hon är väl inte knappt. Hon är väl visst. Hon är så snäll med henne. Hon är så snäll. Sam, du kan inte ens lägga in den här för den är dålig. Nu har vi filmat i 3 minuter och 18 sekunder. 19 sekunder, 20 sekunder, 21 sekunder, 22 sekunder, 23 sekunder, 24 sekunder, 25 sekunder, 26 sekunder, 27 sekunder, 28 sekunder, 29 sekunder, 30. Okej, du får räkna kassan Lisa. Men allvarligt, jag orkar inte räkna. Det gör mig så frustrerad i hjärnan. Det blir bara fel. Ska vi säga hej då nu? Nej, men Sam, kan du följa mig med och slänga soporna sen? För jag vill inte gå själv. Lisa, gå och räkna kassan då. Du får väl. Jag räknade kassan sist och jag ska gå med soporna så Emma, du kan gå och jävla räkna Emma, kassan. Men jag städar jävla köket och jävla där. Lisa. Och jävla kiosken. Ja, jag städar jävla där. Lisa, om inte du räknar kassan så slår jag ihjäl din stortå som du har gjort innan. Men Emma, vi kan städa kassan tillsammans. Nej, jag tänker inte städa någon Emma. Med dig, för jag hatar det. Jag ska gå ifrån. Men jag har en klubb här så vi kan passa i spolen. Jag tror att det funkar så
där vi skulle slå in Johanna. Eller var det 10 kronor? Det var en dricka hon köpte. Och då slog vi in 10-10. Alltså, men jag tänker ändå inte räkna kassan. Det kan ni fet ass glömma. Vad Jon sa? Nej. Lisa. Du är ful. Vad bra du är, Jon. Jag älskar dig. Nu ska vi skriva. Vem har jobbat idag? Jag. Emma. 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 Och så skriver vi lite Lisa. Lisa. Så. Varför data? Datum? 15. 15. Den här dagen fyller Mimmi år och ingen bryr sig. Jag fick. Jag skojar bara, alla bryr sig när Mimmi fyller år och Lisa låter. Men jag har faktiskt köpt en present åt Mimmi. Var har du köpt? Jag tror jag kan säga att hon har inte fått den ännu. Ja, det var en lite lurad sång. R&D present. Det är en parfym. Hon läser den på min blogg. Så. Den kostar typ 350 kronor. Mimmi säger att de som har blogg har inget liv. Vänta, jag ska ta bort min blogg. Gör det. Jag ska typ göra och skaffa en ny Emma goes to Rainbow. Emma so delicious. Du är ful idag. Jon, du ska inte säga något. Ja, nu ska jag göra en cool race. Sitt helt stilla. Så Emma. Hallå, slapa. Anna, men lägg god din birra, birra. Blogga om, för den kan bli för lång. Okej, puss. Hej då. Oj, jag pussar på den i lins. Oj, men lins slickade på den.